Vad ljuger du om? Ibland kan jag säga att jag har tränat, fast jag kanske inte riktigt har det. Har du någonsin slagit någon? Mm. Det dyraste du har köpt? Oh, min pojkväns present. Jävligt dyrt för mig. Fuck. Har du någonsin doppat tårna i tjejpoolen? Ja, det här. Har du någonsin legat med en känd person? Ja. Nej, jag tänker inte fortsätta. Aldrig mer lägga upp en YouTube-video eller aldrig mer ha sex? Oj. Aldrig mer lägga upp en YouTube-video. Är det så? Ja. Vem har den sämsta andedräkten i influencer-Sverige? Det vill jag inte svara på. Jag vet inte den frågan heller. Ditt pinsammaste guilty pleasure? Okej, jag har säkert värre, men jag är lite reality-torsk alltså. Det skäms jag lite här. Det säger du när du snackar skit om Emil. Ja, jag säger mycket. Fan. Men att han är lite så här pryd och jobbig. Har du någonsin gjort något skönhetsingrepp? Nej, det har inte. Stockholm eller Trollhättan? Stockholm. Hello, Trollhättan. Har du testat knark? Nej. Vad tjänar du i månaden? Det svarar jag inte på. Hur många har du legat med? 7 stycken. Vad är det mest absolut irriterande just nu med YouTube Sverige? Ja, men drama. Alltid drama. Det är bara så oseriös plattform ibland.